Ja, berätta hur du upptäckte det här då. Ja, hur jag tänkte så var det, oj vad händer där, eftersom jag inte riktigt ser vad som händer. Vad står det? Jag är rakt över banan på andra sidan och jag har några spelare i vägen för mig. Där liksom, och så bara, ja, vad händer där? Hur jobbigt är det just där för dig när du... Ja, det är, man förstår ju att illarna ligger kvar så länge liksom. Så det är, alltså, men det är ju bara att jobba vidare och det jag kan göra där. Och då är det att kolla med mina... Det är ingenting att stå och gräma och säga att man inte såg det. Utan då får man ta hjälp och försöka se vad som hände. Och som tur var så hade ju en av mina linjedomare hade ju sett att det var en, att den tog i huvudet. Och sen nu när jag ser den så där så är det ju till och med en armbåge att han söker huvudet. Och då är det betydligt allvarligare än 2 plus 10. Och då ska det vara en femma... Ja, precis. Då ska det vara en femma game. Eller i det här fallet så ser det ut som att det ska vara en match direkt liksom. Så då är det ju liksom att vi, nu när vi ser den efteråt, då kommer vi ju kunna göra en efteranmälan. Jag får gå in efteråt här och titta lite på den igen. Och sen så tycker vi att den är så brutal, då kommer vi anmäla den ändå. Och vad lutar det åt när du ser det? Ja, det lutar åt att vi kommer anmäla den här, absolut. Eller det kan jag säga att det kommer vi göra, så får disciplinen att titta på det här. Men jag vet att du fick information under...